ledig på Lyri så blir allting livet mer enklare. Man kan önska för det. Så. Det där fixad. Vi tar av andra sidan flottan här. Ska kunna gå i det. Flott ner på golvet. Där, så där. Och den här är ju då stallbar. Så ni kan skjuta in och skjuta ut ifrån motorcykel. Och den här är ju då själva klippen här är ju både sen kan hänga på höger och på vänster sida. Och för er som inte förstår vad, eller förstår, nu vill jag inte säga att någon inte förstår vad den här ska användas till. Så är det så att har man elstaket för djur så är det ju oftast att gräset växer upp under. Och det är ett stort problem med att gräset växer upp. För att det ställer vi till med strömmen. Gräset jordar och då slår det ur i strömmen. Så då får du inte fram någon ström längs ledningen, eller ledningen, staketet. Och då har du ingen effekt om djuren går på. Och den kan gå med röjsåg och snörburk. Men vi ska testa den här och se hur den funkar. För det här fungerar på ungefär på så här, samma sätt. Så. Det är fixat. De här hjulen, de ska ju sitta tvärtom. De här ska ju vara nere för de ska ju gå stödvis på dem. Så ska ju vara neråt. Och där har vi ett däck som är punktering på. Trött jag blir.
Catmans. Kina kvalitet. Det var ju bra. Typ allting fungerar. Det är som det är. Jag får plocka ihop den. Och att vi inte kan använda den, det är ju en annan sak. Som sagt, den här kättingen kom jag på vart den skulle vara till. Och den ska ju då sitta i typ här. Det ska vara ju bra om någon någonstans har gjort det rätt. Men så. Och då är frågan, vad ska jag ha för fjäder? Om jag ska ha en som är stark, medium eller en som är light. Medium. Eller strong. Ja, vi satte dit en heavy duty. Vi vill se. Nu ska vi se här. Hur, vad, varför. Den bör ju bli där då. Då bör vi ta den kättingen som är där. Så. Men. Vad gör det? Att de inte har tänkt igenom det här riktigt. Kinesiska. Så. Törligt för dem. Det blir det här då.